Tjena allihopa och välkomna till en liten infovideo om, vad ska man säga, lite direkt om kanalen, eller jo, det kan man säga att det är, men det är jag tänkte ställa några frågor till er som ni gärna, som jag vill att ni gärna svarar på, och sen så, ja, jag kommer säga några saker, så vi börjar direkt då. Så först är, jag har kollat på våra videos lite på AB och jag märker att det blir inte så riktigt bra kvalitet som det borde egentligen bli. De två senaste ABB-videorna så spelar in i 50 fps och fortfarande inte så bra som jag tycker det kan bli om man kör Minecraft. Då ser man allting perfekt. Spelar in i 30 fps så ser man inte texten så bra i chatten och sånt. Så det undrar jag om, vet ni något annat program som man kan filma med som jag kanske kan testa lite med och så? Eller några andra inställningar på Fraps som vi använder när vi spelar in. Så får ni gärna skriva det. Andra program eller något annat program eller inställningar eller sånt. Skriv gärna det. Sen så har ni några andra spel ni tycker att vi ska spela istället för, eller inte istället, utan både och. För vi kör ju bara APB nu. Eller vi spelar in bara APB. Vi kör ju Tekkit lite kör vi. Men på Tekkit har vi varsin bas, så jag tror inte det blir så roligt att kolla på det. Det hade roligt, vi var i samma bas, men skriv om ni vet något annat spel ni tycker vi ska spela. Sen kanske vi inte spelar det eftersom ni skriver, men det är alltid bra att ge förslag till oss så vi vet vad vi kan spela in, kanske om en månad eller något sånt. Och sen så har Jocke gjort en Steam-grupp, för han har fått några invites till hans privat, eller vad man säger, privat. Hans Steam, han har fått invite. Och så han gjorde en grupp, den heter The Atlas Production. Jag vet inte riktigt hur det funkar med Steam och grupper och allt sånt, men det går att kanske söka på det, något sånt. Eller så skickar ni med mig meddelande till oss eller något, om ni vill gå med och skriver att ni har hittat eller sett på vår YouTube-kanal något, så kommer ni med där. Sen så, som vanligt, så addar vi inte bara folk på Skype helt plötsligt om ni vill ha det. Så det står på vår kanal att vi inte gör det, men någon skrev det i någon video, eller en del skriver det, så jag tar upp det nu. Alltså. Vi addar inga, så det är ingen idé vi försöker ge, eller försöker få våran Skype. Så det är ingen idé. Sen så kommer jag, så har Lana Jocke just nu med två stycken i hans klass tror jag. Så han kanske, han sa i alla fall att han skulle livestreama Diablo 3, men en som var med på LANet hade inte tillräckligt mycket minne eller vad det var. Så de kan inte köra det eller sånt. Men han kanske livestreama annat. Jag ska försöka säga till honom att han ska livestreama lite i alla fall. Men jag får inte tag på honom. Han svarar inte. Men jag kommer länka den också. Så det är bara till att gå in där på den länken och kolla. Just nu så kör han MV3. Kanske kan vara kul att kolla på. För jag kör en lite portal. MV2, Left 4 Dead, jag vet inte, de kör lite allt möjligt. Och så, vad var det jag tänkte på? Det var någonting innan den saken som står nedskriven här. Det var ju någonting. Nej, det kanske inte var. Ja, men glöm i alla fall inte att skicka era videoklipp till minecraft.se. Jag vet att vi inte har många prenumeranter där, men skickar ni så kommer jag fler som kollar. Då kommer vi få fler subs. Och då kommer ni som skickar få mer tillbaka sen när ni skickar. Så även om ni tycker att vi har lite subs nu, det kommer inte hjälpa er någonting. Men det hjälper oss att växa. Och då kommer ni kunna skicka sen när vi har blivit större. Då kommer ni också få det mer tillbaka. Så skicka gärna. Men det var allt. Om jag inte kommer på den där saken. Om det ens var någonting jag tänkte på. Jo, igår så gick vi med i ett nätverk, vi har blivit partner. Men jag tror vi ska vänta lite med för att allting ska hinna uppdateras. Men det kommer ni snart se, för vi har gjort en sån här bild på själva, ett videoklipp av B. Har vi gjort en sån här bild som man kan ha på första. Ja, som ni ser när vi har lagt upp en video, så är det typ en bild på att vi sitter i en bil eller någonting. Där har vi gjort en bild som kommer vara likadan på varje. Det kommer till exempel se. En ny bakgrund kommer vi använda när vi blir det. Och så
Men jag tackar för mig, så hörs vi upp vi eller något annat spel om ni har några bra förslag. Så vi ses här då. Nu när jag satt och kollade igenom det jag spelade in precis, så kom jag precis på vad det var som jag tänkte på. Och det är att ni har inte sagt det direkt, men ni kanske tror att det är jag som äger kanalen eftersom jag spelar in. Men så är det inte, det är jag på det, jag, Jocke och Alfred, eller Affe som vi säger till han, som äger kanalen ihop. Så ni vet det, så nu, alltså, jag har inte direkt sett att ni har skrivit det, men Jocke har sagt att en del tror att det är bara jag som äger kanalen som det är jag som spelar in allt. Men det är att jag har bäst dator, så jag renderar fortast och kan spela in i bäst FPS och klarar mest och allting sånt. Fast jag har sämst upplandningshastighet. Men det får ju gå. Jag laddar upp i skolan en del. Det är ju tillräckligt bra. Men det var det, så ja.